tillbaka i spelet och mormor här har uppdrag. Hästen är väldigt nervös, vi hjälper med en örtbehandling. Hon ska göra en kamomillblandning som vi ska ge till hästen för att lugna den. Jag tänkte typ kamomillte, jag vet inte. Vi ska ha tre stycken örter. Valeriana, kamomill och citronmeliss. Och det finns lite överallt här. Kamomill finns vid vägkanten, valeriana nära sjöar, citronmeliss på soliga platser i trädgården. Okej. Och då får jag en piké där jag har lyckats med det här. Då ska vi se här, trädgården. Jag tror att det blir typ här hon menar då. Kamomill. Loppfrön. Kamomill. Hur mycket kamomill har jag redan? Vad ser ni här? Förutom ryggsäcken. Okej, Y öppnar loggboken. Nej. T öppnar loggboken. U, I, O, P. A, nej, inte A, S, D. F, G, H, J. Okej, H öppnar hästen. Där borde jag kunna, men det gör jag fortfarande inte. K, L, Z, X, C, V, B, N, B. B för backpack, nu är jag med. Okej, jag har två stycken kamomill. Jag ska ha en till. Kan det finnas ett äppelträdgård kanske? Här bak så finns det en... Vänta, där! Vad är det här för någonting? Citronmeliss, awesome. Vad kan det finnas här, må tro? Ingenting som glittrar. Sakerna kommer dyka upp sen igen, så ifall man liksom plockar saker och det inte finns mer så kommer det dyka upp igen. Äpplen är bra. Det kan man ta hästen med. Vad är det här för någonting? Fänkål. Okej. Okay. Ryggsäcken kan bli full sen. Så man får tänka på det. Men man bunkrar ju ändå vissa saker. Som äpplen är alltid bra att ha, faktiskt. För att det kommer till och med komma uppdrag när man ska ge hästen äpplen. Vad är det här för någonting? Citronmeliss. Äpplen. Vi tar en vända till sjön då. Precis som jag visade sist så ligger sjön här nere. Så jag följer vägen här. Ska se. Är det någonting på den här sidan? Fänkål. Det vill jag inte ha än. Ja, vi följer vägen här. Vart är jag på väg någonstans? Så ja. Jag rider vilse hela tiden här. Loppfrön ska vi inte ha. Det är bra att det glittrar så stort ändå. Då är det ganska lätt att se vad man ska ha för någonting. Vad är det här? Loppfrön. Och det här är kamomill. Grymt. Så. Tar vi vägen här. Hur mycket kamomill har jag? B för backpack. Tre kamomill. Då är det lugnt. Där har vi... Vad är det där? Loppfrön. Så, här uppe har vi sjön. Det är en väldigt fin plats. Vi har en kvarn där uppe också. Valeriana är en rosa växt. Som ser ut på följande vis. Ah, jag är klar. Ja, vi kan ta en vända här bara titta. Det är ett litet vattenfall där. Det är så vackert det här spelet. Alltså, jag kan klaga över det massor, men det är så vackert. Så här finns ju en liten typ flod eller bäck eller någonting. Och då, där det är så smalast kan man faktiskt hoppa över den. Det ser inte så himla vackert ut. Det ser bättre ut när man kommer till episod 2. Då har man lite bättre bäck att hoppa över. Men det är kul grej ändå. Och jag som är vanlig spelar Star Stable vill gärna liksom scrolla framåt för att festen går fortare. Det fungerar inte riktigt, utan då hamnar man bara här framme och ser ryttaren väldigt nära. I en väldigt ful närbild. Stackaren. Jag behöver se ett håll. Ja, det. Jag har ingen koll alls. Och vad är det här? Linfrö. Det behöver jag inte än. Vissa grejer behöver man inte förrän i kanske episoden efter. Så, ja. Gillar att kameran oftast stannar kvar där man lägger den. Och om man skjuter fram den så åker den tillbaka igen. Men om man liksom upp eller ner så hänger den kvar där. Tycker jag är jättepraktiskt. Älskar det. Ja, nu så får jag en rosa pikétröja. Och kamomillblandningen är klar. Så går till stallet och så ska jag undersöka hästen igen. Och sen ska jag ge en kamomillblandningen. Och sen ska jag komma tillbaka när jag är klar. Och som jag sa sist så är det så att tilliten till hästen är ganska viktig. Eller hästen måste kunna lita på mig. Jag har ändå ganska hög tillit nu. För att jag har gjort lite olika saker för att jag skulle kunna fota den här bilden jag har som liksom, omslagsbild på videon. Ni vet, om ni kollar på min kanal så ser ni den här snygga bilden. Det står till exempel Pennygirl episode 1 del 1.
den bilden tog det tag när jag kunde fota för att jag ville ha den riktigt bra. Och då så har min tillit till hästen gått upp medan jag försökte ta den bilden. Nu går vi in här. Och då ska jag undersöka hästen. Så jag går fram till min häst. Scrollar in lite grann så jag ser. Så väljer jag här. Undersök. Och då får jag tillitspoäng. Här uppe står det att hästen verkar nervös. Så jag ger en kamomillblandning. Så B. Backpack. Här är en kamomillblandning. Man ser alltid, här nere i hörnet ser man alltid beskrivningen. Så man får cesium över hela skärmen. Vilket blir lite... Det är inte så väl genomtänkt tycker jag. Det hade varit bättre ifall det dykt upp typ här. Men det är inte så mycket att göra åt. Så jag klickar på den. Tar den hit. Och är färdig med uppgiften. Nu ser ju hur gulliga de är. Vi kan ha äpplen. Där. Hästis. Så. Mormor. Då ska vi ut ur stallet. Så. Då kutar vi tillbaka här. Spring, spring, spring. Gud vad fort det känns som den gick nu. Åh, min datormus är lite spunkig. Ganska snyggt det här. Synd dock att det inte finns fler färger på hästarna. Jag älskar att ha en svart eller vit häst. Liksom grå skimmel. Ohoho. Förstår inte varför hennes utropstecken är liksom blått då det visar att man är färdig med någonting. Hästen är nu alldeles lugn, så jag ska komma ihåg att undersöka den lite då och då, bara för att se till så att den hela tiden mår bra. Nu så kommer de fram till att det bästa är att jag får huset som ligger där nere vid stallet. Och Linn som står där nere, att den har rytt upp lite grann och gjort det så att jag kan bo där. Så jag ska gå och prata med Linn. Och jag tror jag pekade ut henne förut, i alla fall i förra avsnittet. Vi ska gå och se hur det ser ut. Så himla fint det här. Jag älskar den blå himlen. Här har vi din. Och jag ska prata med henne direkt och flytta in, vilket är nu egentligen. Så det är ett litet hus, men jag ska in och kika på hur det ser ut och så får jag ett par dojor där jag gjort det. Så jag dubbelklickar på min häst för att få av. Jag kan också använda knappen här också. Men jag gillar att dubbelklicka för det går ganska fort. Här inne har vi alltså det fina lilla huset. Och det är ganska tomt. Jag kommer inte spendera mycket tid här. Tyvärr. Utan det är en husikon här och jag har den här bytkläder. Så jag kan ställa mig på ett lite soligt ställe. Tycker jag är bäst. Typ. Vad det 17 var det mest sol. Här kanske. Och så vrider jag på mig så ser man sig själv lite fint. Och så kan jag titta här på vad jag har. Och jag har inte mycket än. Den här påminner om vad är det för någonting? Den här piken från Gina Tricot på Falsterbo Hårshow. Vad blir det för någonting? 2013 tror jag. Den är snygg i alla fall. Åh, jag låste upp en prestation. Vad har vi här då? Svarta brallor, den jävla vita. Ja, och så får jag skorna där jag pratade med Linn, hoppsan. Så, då går jag ut igen. Och sitter jag på pollen redan? Konstigt. Ja, ja. Pratar med Linn. Och jag har fått ett par skor. Här berättar hon hur jag gör för att byta kläder. Så jag måste alltså av hästen igen och in i huset igen. Och klicka här. Och nu är jag färdig med uppgiften. Ska jag kolla hur snygga var de där, må tro. Så ganska bra ut, vi tar dem. Så, då pratar jag med Linn igen. Ska jag svinga runt här. Det knackade på Pennys dörr. Vakna sömntuta! Det var Linn. Jag kommer, hojtade Penny och hoppade ur sängen. Hade det redan gått 2 veckor. Tiden hade rusat iväg. Hon hade lärt sig så mycket. Hon hade blivit så god vän med Linn. Penny öppnade dörren och tittade ut. Alex, Linn och morfar stod utanför dörren.
Morfar harklade sig. Penny, två nya patienter har just anlänt, men det är fullt i vårt stall. Han harklade sig igen. Din mormor säger att du gör stora framsteg, sa morfar. Och han kliade sig i huvudet. Vi tänkte att du kanske vill ta hand om stoet. Mer hann han inte säga. Åh, morfar! Utbrast Penny och kastade sig om halsen på honom. Ta det nu lugnt, sa morfar. Det är bara en tillfällig lösning tills jag har hittat en köpare. Och du har fortfarande mycket att lära. Penny släppte taget om sin morfar och tog ett steg tillbaka. Jag ser det som en chans att visa mig vad du går för, sa hennes morfar med ett leende. Jag ska ta jättebra hand om henne, jag lovar, sa Penny. Sa morfar och började gå tillbaka mot gården. Penny tog ett djupt andetag. Hon kunde bara tänka på hästen. Hennes häst. Hon skulle allt visa dem. Ja, så tanken fram till nu är att jag inte har ridit på hästen alls, utan att jag bara varit inne och skött om den in i stallet. Men tror ni att jag tänker göra så? Det här är ju liksom en ride through, så jag måste ju rida min häst. Men från och med nu blir det alltså lite mer ridning av det hela. För jag har ju mest bara sprungit runt nu. Men tänk vad trist om man inte hade haft hästen och springa bort till sjön och plocka grejer. Och usch. Jag pratade med Linn. Och hon berättar här om hästjournalen för att vi ska se hur mycket hästen litar på mig. Så den klickar jag upp. Det är denna lilla bok. Och här ser jag min tillitsnivå till hästen och hur många poäng är kvar till nästa nivå. Och som hon säger så är det väldigt viktigt. Nu då. Hon berättade att jag måste undersöka min häst ganska regelbundet. Det är ingenting som liksom måste göra inom en viss tidsperiod. Men det är så här att om man gör det så får man ganska mycket mer tillit, så att det är bra. Så jag traskar in och undersöker min polle så som jag gjort några gånger förut. Och fram till häst. Väljer denna, klickar på hästen. Och så vet vi nu att min häst är frisk. Så vi vandrar ut igen. Och så pratar vi med Linn. Linn kommer alltid med sina jobbiga uppgifter om man bara ska springa in ut stallet hela tiden. Jätteirriterande. Och jag får en sån rolig hästgodissak. Ja, precis. Jag får den i väskan då. Så om jag klickar här så ser jag att jag har två stycken här för att jag fick en från innan. Så jag ska fodra hästen in i stallet och då får jag en sån här snygg jacka. Vi svänger här. Om man backar så svänger hästen åt fel håll. Så ifall liksom, om jag backar och så klickar jag på vänster. Eller... Men det känns som det blir fel. Jag vill att den ska flyttas åt andra hållet, för så är det alla andra spel. Men inte här. Jätteskumt. Då, hur sjutton gör man nu då? Jag tror att man gör så att man tar hästen och ställer den i stallet. Yes. Och då springer jag bort hit till hästen. Och nu klickar jag på den här ikonen, fodra. Och klickar på hästen. Och då har jag fodrat. Och hon står och viftar lite grann. Hon mimar väl eller någonting. Jag vet inte vad som är meningen. Och det var det. Så jag springer ut igen. Och jag tror att jag dumpar hästen där inne. För jag kommer ändå behöva kuta in igen. Tillbaka till Linn. Och kom igen Penny. Spring lite fortare. Snart är min häst klar för en ridtur. Det har han varit länge. Hästens box ser lortig ut, så jag ska in och mocka. Och sen ska jag förstås prata med Linn igen. Så jag springer tillbaka lite för... Hon borde svänga lite mindre, tycker jag. Så går vi fram här till häst. Jag väljer mocka-ikonen som finns här nere. Och klickar på hästen. Och återigen lite vackert mimande. Så otroligt stiligt. Så går vi ut igen och pratar med Linn. Väldigt mycket fram och tillbaka. Och tänk på laddningstiderna varje gång jag går in och ut ur ett hus.
Tillbaka till Lin. Och jag får ett par vita byxor. Grymt. Nu är hästen redo att komma ut. Så jag ska ta ut hästen i stallet och sen ska jag tillbaka. Åh, jag orkar inte. Kan hon inte bara ställa sig i stallet så slipper hon springa fram och tillbaka hela tiden? Så, jag tror att det är det här hon menar. Nej, jag måste ta ut hästen och sen ställa tillbaka den in i stallet. Alltså, det här är inte klokt. Ja, jag behövde gå tillbaka med den in igen. Nice. Du blir lite rädd där. Ah, prov. Jag vill ha godsaker. Min häst är värd godis. Så... Det här var skumt, jag vet inte. Dialogen är lite konstig ibland. I alla fall just här, för det är liksom självklart att om man går ut med hästen tänker man inte gå ut och sen bara plocka in den igen för att gå tillbaka och prata med Lin. Så, jag vet inte. Jag tar en sån här ryggsäck och så tar jag en sån här godis och så klickar jag på hästen och så matar jag hästen och kameran vrider iväg. Gud vad den stod konstigt. Det såg ut som att du skulle kissa eller någonting sånt. Ja. Och jag får en snygg piké och Alex letar efter mig. Jag måste vara säker på att jag har hjälm på mig. Men det är klart att jag har hjälm på mig. Sen ska jag prata med att träffa Alex. Jag kanske klickar bort lite fort nu i den här eftersom texten inte liksom rullar fram som jag gjort i tidigare spel jag spelat. Men ja, eftersom jag inte läser högt så blir det lite så. Så att om ni vill läsa är det bara att ni pausar. Jag ska träffa Alex. Vi pratade med henne förut. Så jag kutar bort ridhuset. Och jag hade inte fattat att det var ett ridhus. Jag fattar det nu. Jag läste igenom det här ordentligt. Jag trodde att det var ett stall. Oj, herregud. Oops! Och by the way så... Typ kraschar man i buskar i det här spelet. Det går inte att rida igenom buskar. Vilket är väldigt irriterande. De var van vid att kunna göra det. Så här är alltså ett stall och där är ett ridhus. Jag trodde att det här var ett stall också. Naja. Så, och jag ska prata med dig redo att börja min träning. Men det tror jag att vi tar nästa gång. Så att vi har lite grann att göra då också.